Idag är vi ute på vår lokala sjö och testar lite nya prylar. Och det är den här nya givaren ifrån Lowrance som heter LiveSight. Det tillsammans med ett HDS Live-load. Jag har använt det här under någon vecka eller 2 veckor nu. Kanske lagt totalt 12-18 timmar på det. Funkar väldigt, väldigt bra. Det är alltså en realtidsseende givare. Jag har den monterat framåtseende, men man kan även ha den så att den tittar neråt för er som trollar och vertikalfiskar. Men jag använder den här till spinnfiske. Och idag ska vi visa lite hur det funkar och vad det är för grejer vi håller på med. Så vi ska fiska gös helt enkelt med den här givaren. Eller med en jigg. Användandes av den här givaren. Ja, vi styr ju LiveSight-givaren med en Lowrance HDS Live då. I det här fallet en 16-tummare. Behöver inte alls vara så här stort ekolod eller plotterskärm eller vad man ska kalla det för, enhet. Men det är ju givetvis väldigt trevligt att kunna få en stor bild. Här har vi hemmenyn på Lowrance-skärmen. Och här kan man ju välja alla olika vyer som finns. Man kan göra snabbval, man har inställningar och så vidare. Här finns LiveSight med nya uppdateringen som vi gärna hjälper till att installera eller uppdatera era enheter med. LiveSight går vi in på och här har vi LiveSight-fönstret. Eller vyn då. Här har vi faktiskt en fisk som simmar snett emot oss. Han kommer nog försvinna ur bild ganska snart. Hur som helst, framåtseende, realtid. Det vi ser här det är bottenstrukturen. Uppe i hörnet sitter givaren och där är alltså vi, båten. Den tittar snett neråt. Det här är alltså ingen bild ovanifrån. Det här blir en 2D-bild fast allting är i realtid. Men den tittar bort i det här fallet upp till 21,3 meter. Jag har skalan ner på 15 meter. Auto i det här fallet så att den kommer växla beroende på hur djupet kommer att vara. Det påminner ganska mycket om en vanlig ekolodsbild som ni ser. Men allting sker i realtid. Vi kommer se på fiskens rörelser och när vi faktiskt kastar i jiggen och arbetar med jiggen i vattnet. Det man ska tänka på det är att konbredden, även fast vi ser en 2D-bild så är skanningsbredden, om man ska säga så, faktiskt hela 45 grader. Vilket innebär att man ser ganska tydligt vart jiggen är i vattnet och vart fisken är. Däremot så kan det ju medföra att om jag presenterar jiggen här och fisken är här så kan lika gärna i verkligheten om man tittar ovanifrån jiggen vara där och gösen vara där. För att det är så pass bred konvinkel då. Men det tycker jag är en fördel med den här LiveSight-givaren för att det är mindre risk för att man tappar bort ekot eller tappar bort betets eko på skärmen. Här har vi en fisk som är... Vi driftar lite nu, men den är i rörelse för den rör sig fortare än vad vi driftar. Och det har vi märkt nu på morgonen här. Det är ganska tidig morgon och de rör på sig väldigt mycket nu. Vi har provat köra på ett par fiskar innan vi slog igång kameran här och de är inte jättelätta att ha att göra med. Så vi får hoppas att vi kan få loss någon. Eller att de om en stund börjar ställa sig mer statiskt då, så att man kan hålla båten på ett fast avstånd och lättare att fiska jiggen då statiskt, eller inte statiskt men lite halvaktivt ovanför dem. Och det här är en spinnfisketeknik för mig då, så att det påminner väldigt mycket om pelagiskt vertikalfiske. Det som jag höll på med väldigt mycket förr och som många säkert har provat. Men det blir en lite ny nivå på det för att här ska man kasta och pricka dem, placera jiggen på rätt sätt. Och jag brukar vilja fiska ganska lätta skallar på jiggarna, shad-jiggar, 7-10 gram skalle, Westin Shad Tease, en amerikansk jiggskalle som man kör till swim jigs från Warbaits. Alltså jiggskallen är inte det primära i det här fallet. Däremot vikten på den. Ju lättare du har, desto långsammare kommer den sjunka, men desto långsammare kan du fiska över jiggen. Du får betet i strikezonen längre tid. Och det vet ju många som har fiskat gös att det kan vara ganska viktigt. Sen vågar väl inte jag påstå att den här tekniken skulle vara effektivare än vad pelagiskt vertikalfiske skulle vara, då du kan placera jiggen ovanför huvudet på dem under väldigt lång tid. Men jag tror att i vatten som har varit hårt fiskade, där gösarna blivit vana av att det är båtar som står ovanför dem och en ekolosgivare som tickar och pingar ovanför dem, så tror jag att den här tekniken, att man kastar på ekorna istället, man håller sig borta ifrån fisken, det tror jag kan vara en riktig hit.
Bara man ser till att man lär sig kontrollera båten och hålla distansen från fisken och presentera betet i tillräckligt långsam fart. Ibland kan de säkert vilja ha lite mer fart också. Men det här är ganska nytt för mig, så allting är i utvecklingsstadiet kan man säga. Och utrustning till det här överlag är inte det primära heller. Alltså flätlina gärna så att man tydligt kan känna lättare hugg, lättare få respons i betet. Så jag brukar ju fiska lite fluorkarbon och grejer till jigfisk i vanliga fall, men det här har jag tyckt att flätlina funkar bättre. Multirulle eller haspel, vissa tycker att haspel är lättare att pricka med. För mig spelar det ingen större roll. Multirulle i det här fallet, jag har kört med haspel också. Det här är ett St. Croix Legend X, en 6-8 medium extra fast action. Man lär lätt ha ett medium spö, kanske till och med ett medium heavy för att få lite mer ryggrad. Det här spöet är mer ett abborrspö, men jag tycker det är väldigt roligt att fiska med. Jag har inga problem att landa dem med lättare utrustning, tror inte jag. Eller jag tror. Jag har landat dem med lättare utrustning och det har funkat jättebra. Ja, här har vi min gamla hedliga slitvarv, min Kota Terova 55-pundare. Den har varit med om mycket. Just nu så, jag har velat lite fram och tillbaka om hur jag ska montera LiveSight-givaren på båt och elmotor. Eller om jag inte ska ha den på elmotor och har den på ett sidostag istället. Då fick vi tips av en av våra kunder att det fanns en riktigt bra lösning från en amerikansk firma som vi nu har börjat sälja prylar från. Precision Sonar har en produkt som heter Cable Guard. Och den gör att man kan fästa en LiveSight-givare eller en liknande framåtseende eller nedåtseende givare på ett stag och samtidigt fälla upp elmotorn utan att du trasslar med kablar. Du har en hållare ner i botten, ett stag för att fästa givaren på. Här ser vi LiveSight-givaren. Och sen har vi en ihålig slang som man själv fäster in kabeln i, eller lägger in kabeln i. Som går upp och sen så har jag trätt igenom ekolosgivarkabeln genom det här spiralkablaget från elmotorn ner hit då. Så nu kan jag fälla elmotorn upp och ner utan att det trasslar. Ser ganska stort och otympligt ut, men det har funkat väldigt bra. Till en mindre båt som min Grizzly 1548 så visst, det kanske hade funkat minst lika bra att ha ett stag på sidan och hålla och vrida i. En arm typ från Z-bait eller något liknande som vi också har sålt till såna här givare. Men jag tänker att när jag kommer att fiska lite grundare på gädda och abborre så skulle jag väldigt gärna vilja stå i fören, fiska med fjärrkontroll eller allra helst med fotpedal. Och det här gäller ju definitivt båtar som man ofta står och kör med fotpedal, som till exempel bassboats. Då vill jag hellre ha givaren på, för att det jag gör med foten, då följer elmotorn med. Många kanske tycker att, eller tror att spotlockar man då kommer ju bilden fara fram och tillbaka. Ja, absolut, men då kan man positionera sig nedanför vinden istället att kasta upp mot fisken, vilket jag ofta gör även ifrån den här båten. Spotlockarna är så pass bra, eller ankringsfunktionerna i de här motorerna idag, så att du får så pass bra läge så står du liksom nedanför vinden och tittar upp mot fisken, så även fast motorn rör sig lite så kommer du ändå ha fisken kvar. Tack vare också att konvinkeln på LiveSight är 45 grader återigen. Albin, ska du ta och gå igenom hur tekniken funkar i praktiken? Ja, och det här är ju som sagt erfarenheten är ju inte enorm. Det här har ju inte jag hållit på med jättemånga timmar. Men jag säger så här, antingen så håller i elmotorn om man har en rorkult eller om man sitter och styr med ratt. Det spelar kanske inte så stor roll. Håller koll på ekolodet, och om man har en fjärrkontroll till elmotorn så kan man styra elmotorn för att söka medan man tar sig fram med bensinmotorn. Alternativt om man skulle stå i fören på en båt, en bassboat, och har en vajerstyrd motor eller en Ultrex eller en Maxim eller en Edge eller vad som helst med fotpedal snarare. Så skulle man då kunna köra långsamt fram, skanna, beroende på lite hur man vill fiska. Det där kommer väl att visa sig med takt på hur man individuellt vill använda det. Men i det här fallet så har jag en 25 hästars E-Tech på min båt. Så jag kommer helt enkelt att lägga i växel och så kommer jag söka efter fisk. Jag kan till och med göra så att jag bara kör rakt fram, har en lite spärrad eller lite mer motstånd i. Och sen så kan jag söka lite med fjärrkontrollen, alltså vinkla elmotorn fram och tillbaka för att skanna. Om man kommer med vinden så kan det gå för fort helt enkelt att ha växel i på bensinmotorn och gå med vinden. Då brukar jag drifta med vinden eller åka långsamt med elmotorn helt enkelt. Och ser jag en fisk rakt framför då
Så om jag har bensinmotorn på tomgång så kan jag lägga i backen och hålla båten framför fisken i vinden. Ser jag den lite på sidan så kan jag gå, om det inte blåser för mycket kan jag egentligen drifta förbi och kasta samtidigt. Men om det blåser mycket så går jag driftar ner bakom fisken och kan då spottlocka eller hålla motorn mot vinden med autopilot rakt upp mot fisken och kasta på den. Och faktiskt kunna ha fisken kvar i konen liksom, eller i fönstret under väldigt lång tid. Det beror lite helt enkelt på vad förutsättningarna är. Är det spegelblankt när vi har varit ute och testat det har varit, det är inga problem då att hålla kvar fisken i, oavsett vilken vinkel man har elmotorn och båten i förhållande till fisken. Det spelar inte så stor roll då. Men det blir lite trixigare när det blåser. Okej, då tar vi och letar på en fisk så får du peka på ekolodet också och visa vad som är vad här. Kasta ut och visa. Absolut. Jag ska bara ta och lokalisera mig. Nu har jag inte delad skärm här utan jag vill ha så stort fönster för LiveSight som möjligt i demonstrationssyfte. Vet jag ungefär vart vi håller hus någonstans. Och så kan vi börja skanna lite helt enkelt. Gungar det lite här, börjar blåsa lite mer. Det är intressant att se är att när jag tittar åt det här hållet så ser ni att det lutar ganska mycket ner i bild. Det betyder att det blir djupare. Och vrider jag den åt ett annat håll så kanske det helt enkelt inte blir lika mycket lut i botten. Nu blir det grundare. Och där har vi en stor fisk, en väldigt stor fisk faktiskt. Så den ska vi ta oss till. Det ser ni väldigt tydligt, ett stort eko på 19-20 meters håll. Den ska vi ta oss fram till. Så nu kör jag faktiskt elmotorn fram mot den lite långsammare. Och nu tappar jag ekot. Vrider jag till höger, tillbaka. Där har vi ekot igen. Den är jättestor den där fisken. Den ser ju bra stor ut. Ja, det är väldigt hur nära vill du komma för att lägga ett perfekt kast då? 10 meter skulle jag tippa på skulle vara ganska lagom i det här fallet. Den är ju väldigt stor alltså. Det är en typisk 5 kilos fisk minst. Jag ska inte säga det. Återigen, erfarenheten är inte så pass stor att jag kan uttala mig om det med säkerhet. Hoppas inte den simmar iväg nu alltså. Jag vrider hela tiden elmotor för att se vart jag har den i bild. Ju högre upp ekot kommer i bild, desto mer exakt har jag konen vinklad. Så där är jag ifrån fisken. Nu drar den. Nej, det är jag som vinklar. Där är den rakt fram där. Jag stänger av bensinmotorn också. Vi provar då. Kör. Kastar jag rakt fram här. Hamnade jag där med jiggen. Det är väl ganska bra att hamna bakom och sen så kunna veva in den så man ser den in i bild. Exakt. Jag ser inte vart jiggen är nu. Typiskt. Jag ska ta mig lite närmare för på en 16-18 meters håll så kan det vara svårt att se en sån här liten jigg. Så jag ska faktiskt ta och gå lite närmare så att vi inte sumpar det här helt. Det är bra, den här fisken verkar ju stå ganska still. De har ju rört på sig så jäkla mycket. Det här kan vara en riktig... Också ett tecken på att det är en större fisk som inte far runt så mycket. Det viktigaste här tycker jag att man ska inte stressa. För är det så att fisken ändå försvinner ur bild då är det att den rör sig. Det är väldigt svårt att fånga sådana fiskar ändå. Så jag skulle säga att det är vettigare att ta sin tid. Och positionera sig bra helt enkelt. Och när det gäller presentationen så skulle jag säga att viktigaste ni kan göra är att inte få betet på fisken. Ovanför väldigt nära går jättebra, men jag skulle försöka undvika att komma för nära fisk, eller på fisken så att säga. Där är jiggen precis framför fisken. Nu följer den efter. Nice. Jäklar vilken bra reaktion vi fick. Nu följer den efter hela vägen. Mycket bra. Nu har den strax framme vid båten här. Nu kör jag en tyngre skalle för att få ner betet lite fortare. Nu stannar den precis. Nu ska vi se här. Nu är fisken ur konen. Nu är den närmare oss än vad givaren är. Nej, jag tror inte det kommer hända. Nej, det var spännande. Den var stor den där fisken. Vi ska se om vi kan leta på den. reaktion. Ska vi kunna hitta den igen tror du? Absolut. Men däremot så, där är den. Jag tror den simmar ut där igen. Men däremot så körde jag nu med en 14 gram skalle för att få ner betet lite fortare för att de simmar så mycket förut. Och nu först när vi hittade en fisk som faktiskt stod still så var det kanske inte helt rätt val att köra en så tung skalle. Reaktionen kom, men jag kunde inte fiska betet så långsamt som jag ville. Bad choice. Men vi gör så här, att vi provar med lättare skalle. Fisken simmar ifrån bild nu. Ja. Eller ifrån oss. Så den kanske kommer att positionera sig på samma längd ungefär. Mm.
Det är väldigt intressant att han drar tillbaka till där han hängde ungefär ute innan. Ja. Det här ser man ju också. Stannar. Ja. Alltså det där är ju väldigt liksom där han stod. Ja. Kanske jag kastade för kort här. Kanske att han reagerar. Han var så pigg förut så vi ska se om han är så pass irriterad så att han följer efter nu ändå. Om jag twitchar till lite här. Nej, jag var lite långt ifrån där. Vi gör så att jag åker upp lite med elmotorn mot den. Nu är han på 14 meter här så ska du kanske gå lite närmare. Landar vi på 14 meter. Det är väldigt tydligt att se vart jiggen slår ner. Det är väldigt kul faktiskt att kunna se det. Nu passerar jiggen snart fisken. Twitcha till den. Nej, jag kom lite långt ifrån. Jag skulle vilja haft den lite mer ovanför huvudet faktiskt. Nu bara göra om. Nu ska vi se då. Lite kort igen kanske. Nu driftar båten lite konstigt också. Väldigt bra tips är att sätta en stor fisk längre bort mot botten där, ser ni det? Stor fisk. Det är det fortfarande våran fisk. Ja, exakt. Den andra fisken simmade bort. Men ett bra tips är att sätta autopilot och långsam fart mot fisken. För autopiloten kommer ju göra att där ni har ställt riktningen kommer ju även motorn att peka. Då kommer ju givaren även att peka åt det hållet då. Men jag kan fortfarande styra in för att kolla vart fisken är. Om ekot börjar dala i bild, då är jag för långt ut i kanten. Stiger fisket eller ekot upp i bild så har jag en cleanare träff, precis som på ett vanligt 2D-lod. Nu är den lite mer till vänster här. Det där blir jäkligt bra. Nu börjar han röra på sig tror jag. Ja, jäklar vad han simmade ifrån där. Vad konstigt. Nu ska vi se. Nej, han bara börjar simma ifrån båten. Nu är det ju en bra ikonen alltså. Ja, nu är det perfekt här. Nej, det är 2. 2 var det. Shit, scheisse. Men den är större. Ja, där ska vi se. Där tog det är ingen stor fisk men. Tada! Det var 2 mindre istället för en stor så ja, man blev lite lurad. Men det är en gös. Absolut inte en av de större jag har fått på det här men fan vad roligt att vi. Det här är också lite déjà vu från Giffarnevar vatten. Och nu bytte vi till en lite mindre, en 10 cm shad till som en 7 grams tungstenskalle. Den föll faktiskt förvånansvärt fort genom vattnet. Tungsten skär ju väldigt bra. Men just det här lilla betet ska vi prova på nästa om vi ser någon större fisk. Jag trodde att det här var en stor fisk men det var 2 mindre såg vi precis när jiggen kom ner andra gången. Oj. Den där ser bra ut. Oj, vad rör på sig? Nej, jag som ändrar. Kom igen nu. Ner då. Han simmar mot oss. Jag hinner inte ner med jiggen. Vad irriterande. Simmar liksom under båten. Ja. Nu är han under oss. Jag backar lite. Alternativt så gör vi ju givetvis så här. Ekolosgivaren rakt bak och så kanske fisken kommer synas när den simmar ifrån oss här. Det gäller att tänka alla de här dimensionerna nu. Ja, det blir en 2D-bild fast allting är i 3D. Det är väldigt lurigt. Återigen, det är väldigt svårt att fiska på den när man har snedställd givare liksom. Väldigt kort. Det här är ju mer eller mindre ett släpp. Det är ett släpp liksom. Kom igen nu. Det var ingen stor heller.
Det där var närmare någon form av vertikalfisk. De var också 2. Ja, det var spinnig att kasta. Som om det skulle vara någon av de här tv-produktionerna. Man får inte vertikala. Nej, men jag kastade faktiskt. Jag såg det. Ja, kom då. Ett gös. En gös, flera gös. Det visste ni inte. Det var också 2 gös var det. Jösses. Nej, nu får vi sluta. Nej, nu blir det inga bottennära ekon, Erik. Nej, nu är det slut på det roliga. Nu har vi ju fått fisk i alla fall. Ja. Så alltså, tekniken visad. Nu ska vi rikta in oss på att få en stor fisk. Jag ska passa på att visa lite fler produkter från Precision Sonar. Dels så har vi då Cable Guard som sitter på den här Terrovan. Den finns i versioner för Minn Kota Terrova, Minn Kota Ulterra och Motorguide XI5. Så 3 varianter där som passar de olika varianterna på elmotorer. För en vajerstyrd elmotor eller Ultrex kommande Lowrance Ghost, Edge Maxim, Fortrex så behövs inget sånt här fäste. Där monterar man direkt på riggen och sen så virar man kabeln upp längs med riggröret. Det funkar ju för att man inte behöver skjuta riggröret rakt genom elstyrningen. Men för elstyrda motorer så är Cable Guard ett väldigt bra alternativ. Sen har vi lite andra trevliga produkter från Precision Sonar. Bland annat det de kallar för PMS Mount. Och det är en dubbelbracket, ett dubbelfäste att använda till Rams största D-kula med arm och fäste. Då monterar man den övre delen under här, eller snarare kanske under där. Fäster en bygel där och en bygel där. Så man kan ha dubbla ekolod stackade på ett fäste, en arm. Det vet jag många har frågat efter. Jag gjorde en egen sån här variant för många år sedan som var väldigt uppmärksammad. Men det här är lite mer gedigen variant då. Det är PMS Mount. Sedan har vi för er som kör Bassboat, främst i glasfiber, Nitro, Triton, Stratos, Ranger med mera. Så har Precision Sonar anpassade plattor. Vi har tagit hem några stycken för Z8, Z9, alltså Z20 och Z21 som även passar Z19 och även några mindre för Z17 och Z18. Sen har de specialfästen även för Rangerbåtar och Stratos. Det här är gjord för att sätta framför ett redan flash-monterat ekolod som har suttit där förut. Så det här blockerar man alltså det hålet och man får en egen kabelutgång. Plattan sitter snyggt och rejält och de har en egen patenterad bygel som man kan ställa in efter vilket lod man vill. Man kan fästa den på lite olika sätt då och man kan ha allt ifrån 7 tum upp till 12 tum. Och man får med diskar, nu är inte de monterade här, man får med diskar som passar både Garmin, Lowrance och Humminbird. Så att alla av dessa enheter från 7 tum upp till 12 tum passar i det här fästet helt enkelt. Nu minns jag inte riktigt namnet på det men det lär väl dyka upp någonstans här. Erik är så duktig på att göra grafik. Superbra fäste för de som har kanske köpt en begagnad båt eller en demobåt eller någonting som har haft ett flashmonterat lod. Eller helt enkelt bara vill byta upp sig till en annan enhet och inte vill flashmontera det. Vi har också efterlängtade produkter som jag själv har velat ha. E-lock från Durasafe som också saluförs av Precision Sonar. Det är alltså lås som man byter ut knopparna längst ut på sidorna på bygeln och ekolodet eller skärmen. Så att man kan låsa fast skärmen då. Så har ni en bygel som är fastbultad ordentligt så är det perfekt att ha såna här lås. Det gör åtminstone att det blir svårare att sno enheterna för tjuven. Så sådana kommer i 2-pack. Superbra, en på vardera sida. Eller om ni har 2 enheter kan ni ha ett lås på vardera sida om bygeln. Och sist, också minst, en produkt som jag har velat prova länge. För er som fiskar mycket i vegetation och kör elmotorn rakt genom mycket sjögräs och tång och liknande. Så har vi här en produkt som heter Ninja Blade. Och den kanske många av er kanske sett för det är väldigt populär bland bassfiskare i USA. Det är ett blad som är vasst som man limmar fast på elmotorn. På torpedhuset eller växelhuset eller nedre enheten på elmotorn. Så att den precis överlappar lite grann mot propellern, mot hubben på propellern. Och skär då av växter som fastnar runt axeln. Cool produkt. Väldigt enkel, men jag kommer i alla fall ha en. Definitivt. Alla de här produkterna kan ni hitta på mojoshop.se och det inkluderar även Lowrance LiveSight-givaren och HDS-enheterna som ni har sett oss använda idag.
Så gå in på modershop.se och kika mer. Nu är det varmt. Nu blev det inte en kall höstmorgon längre. Det blev en varm sommarmorgon. Stora fiskar i det här området. Jösses. Nu har vi äntligen en lite bättre gös på här. Efter många om och men. Jag får be Erik att assistera lite med hovuppfällning, för det har vi inte fixat. Nej. Så du kanske ställa ifrån dig kameran så länge så ska jag... Då får du hålla den där en liten stund. Yes. Kolla svallet. Ta upp kameran nu. Hov. Jag kan hova så kan du filma. Ja, jag ska filma. Okej. Jävlar. Helvete, vilket as. Fy fan, den här är riktigt stor. Ja, det här är ju PB. Inte PB, men vad heter det? Jag tror att det är sjö-PB för mig också. Jag har inte fått den här digniteten i den här. Oj. Vi höll ju på ett bra tag där när vi hade fäll upp hoven också. Kolla här hur betet sitter. Det är ju liksom precis så att den har halkat. Här var ju fin den här fisken alltså. Det var ju galet. Det här är ju jävligt kul. På spinn, på livesite, i frivattnet. Kolla på den här. Åh! Ja, kanske inte 6 kilo, men närmare i alla fall. Alltså vilken jävla fisk. Ser du? Otroligt härligt. Pigg och glad den också. Högg på 6 meter ungefär. Stod 1,5 meter ovanför botten, 7,5 meter djupt. En kant. Och fiskar väldigt nära fisken. Så att jag hann inte se på ekot eftersom bilden släpar lite grann, så hann jag liksom inte se att ekot rörde på sig innan det liksom tyngde i. Men vad mäktigt. Den ska vi väga och mäta. Den är ju snudd på 90 alltså. Den är 90 prick. Fy fan, det är bra gös alltså. $832 med hov. Väger vi av den sen. Tar vi ner den så tar vi några bilder på den. Ja, då släpper vi tillbaka den här fisken. Vi ska väga av mattan också. Det gör vi sen. Eller förlåt, hoven. För att se vad den väger. Fy fan, kolla ryggen på den här. Kolla. Ja, titta. Vill den inte simma iväg nu så ska vi göra en klassisk gösdropp. Kasta i den eller droppa i den. Den är så vackra, kolla. Åh! Vilken morgon. Det var ju bra det här. Härligt. 1,78. Väger långt över 6 kilo. Mm. Var det inte 8? Ja, det var 832. Jag för mig ja, 832. Ja. 6,54. Alltså galet. Alltså så där stor jag har inte sett på många år. Med tanke på att jag inte varit superaktiv på det pelagiska fisket. Och så sitter man där igen. Jävlar vad häftigt. Riktigt kul. 90 cm. Det är ju liksom stabilt. På en 12 cm shad tease på ett medium extra fast St. Croix-spö. Lätta grejer liksom. Och så i realtid dessutom. Det är fränt. Det är riktigt fränt. Ja, jag och Erik får väl tacka för oss då. Vi avslutar den här morgonen. Så hoppas jag att ni kikar in på modershop.se och kollar på produkterna vi har där som vi har visat idag. Vi ses en annan gång.